Hej och varmt välkomna min kära publiken på detta program från vår channel Okayhan Khorasan. Det är Alireza Ahmadi. Detta program handlar om en teater som anordnade grupp av Knopen i Restadgård i Vänersborg. Trots att min kanal visar inte någon program som handlar om politik. Men enda gången jag strömde i och jag visar för er denna teatern och vi ses tillsammans. Jag säger tusen tack Thana Murshid och hennes man och hennes kollegor som jobbade pressande att skaffa för oss en teater. Vi ses tillsammans. درود بینندگان عزیز خوشحال هستیم که در خدمت شما هستیم امروز با جمعی از همکاران آمدیم در استادگارد استادگارد جایی هست که اینجا قرار است تا لحظات دیگر یک تئاتر برگزار شود و بعد از اینکه این تئاتر اینجا برگزار شد صحنه های از این تئاتر ما برای شما نشان میدیم با ما باشید بینندگان عزیز و همچنان با شما صحبت میکنیم تا دقایق دیگر تک تک Jag är president till Gula partiet. Jag har bästa planer till er och era barn. Jag respekterar människor, mänskliga rättigheter. Det vara min program. Kan stötta till er och era barn. Jag är president till Röda partiet. Jag har bättre program än andra. Jag har en bäst program som höjer världen och allt blir bättre. Mitt program är mot diskriminering och våld. Det är bara jag, ingen mer. Bara jag.
خاطر پلانر فراتی یاد زرود یا هارو مونگا نیا پلانر فور اکونومی و اسکولا ها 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 دوبار پراتا پراتا من انگا سما سانی وانتا دو موست رسپکترمی و کلیسنا تین سلود واد یاد سیر اون فرامتیده دو فرشتار ما بیتیل در فرامتیده یا هی دو فتر این در واد بیتیده این در یاد یا کم ترین نده یا کومی دوده دی دریک نو för att sova gott. Jag hoppas det dröjer en liten stund. Jag hoppas du inte får en blund.